Tjing tjong och välkomna till ytterligare en video. Ja, i det här avsnittet så blir det kanske inte så mycket action och använda prylar och sånt där. Det kanske blir någon liten klipp emellan. Men jag hade tänkt att berätta om mina vanligaste dukar. Det vill säga alltså inte torkdukarna utan ja, sortimentet vi har av vanliga mikrofiberdukar. Det kommer säkert att kunna ändras lite i framtiden och lite beroende på när ni tittar på det här då. Men i dagsläget så är det ju primärt 4 dukar som vi har. Vi har ju den duken som heter Allround, vi har glasduken, vi har fluffduken och vi har standardduken. Så jag tänkte berätta lite vad är mina tankar bakom, varför har vi dem i sortimentet, lite vad ni kan använda dem till och ja, lite sådana där grejer. Så att vi kan väl börja på en gång med egentligen storsäljaren och min egna favorit. Det är Allround-duken. Och som ni ser så kommer, nu tanken är att alla dukarna ska komma i så att de är förpackade. Jag är helt med på att det är i plast, vilket ju, ja, vi tittar på att göra det här kanske i papp eller någonting istället. Men hur som, vi vill i alla fall ha dukarna förpackade så att de är rena och fräscha när ni får dem. Det finns även med en liten så här instruktion på framsidan vad det är för någonting, hur ni tvättar dem och sådana grejer. Och ja, själva duken i sig är väl liksom från återvunnen PET-förpackningar då. Så att jag är helt med på att vi vill försöka minimera allting med plast och såna här grejer. Men ja, det kommer. Vi tittar på att försöka hitta någon papplösning. Men hur som, Allround-duken, ja den är ju precis som den låter. Det är en Allround-duk. Den är på 320 GSM, det är alltså vikten på den. Det som jag tycker är nice med den, det är att den är så här knuten som ni ser. Vilket gör att den släpper liksom inga strån och såna här grejer. Och vi säljer den och jag använder den primärt för insidan på fordonet. Den här funkar precis lika bra att lägga typ refrakten med eller Apex Plusen. Använda liksom lite dörrgångar, motorrum och allting sånt. Ja, så här ser den ut med Tearshine-loggan intryckt i. Fantastiskt fin kvalitet. Jag vet att beroende lite på när ni kikar på video nu så har vi haft en ersättare under lite coronatider och sånt som inte är riktigt lika livebandslåda. Men det här är vår egna originalvariant som fungerar fantastiskt. Går att tvätta den massvis av gånger och den kommer liksom typ mer eller mindre vara likadan. Fungerar faktiskt även förvånansvärt bra på glas och sådana grejer. För att återigen, den här släpper inga strån eller väldigt minimalt med strån i alla fall. Så att Allround-duken tycker jag alla bör ha. Väldigt mångsidig och ja, som sagt primärt tänkt för insidan. Så det är en jättetrevlig duk. Sen har vi ju, ja, egentligen också en av storsäljarna och min nummer 2 och en som jag tycker man inte klarar sig utan. Det är ju standardduken. Ja, den ser ju inte jätterolig ut men tycker jag är fantastiskt bra för att applicera primärt refrakten och Apex Plus med. För att den här har lite längre strån, alltså den här har ju stående strån då jämförelsevis mot standardduken. Den är på 300 GSM, jättefin kvalitet, mjuk och fin och släpper minimalt med strån, men såna här dukar kommer man aldrig ifrån att det kan släppa lite. Men jag tycker att den fungerar jättebra och applicerar refrakten med, för att duschar man ut det på, eller då Apex Plusen, så blir det väldigt jämnt och fint i duken. Så när ni sen applicerar så kommer det bli en jämn och fin hinna på ytan. Inget bra på insidan, alltså den är bra på insidan, typ stolar och sådana grejer. Men den kommer att släppa lite strån när det studsar så här över plasten och så. Och kör ni en sån här på rutorna, nej skippa det också. Utan den här är tänkt att appliceras, alltså typ, ja återigen då, refrakten, Apex Plus eller någon annan quick detailer och sånt där. Så att en standardduk, basic, skön. Jag tycker att det är nice när man applicerar, oavsett vad det är för produkt man applicerar. Jag kör ju alltid vikduk, dusch, så kan man vända på den och buffa av och så. Man har lite kontroll på vad man har gjort. Men det är också skönt när den inte är för tjock. För att då känner man ju, skulle någonting fastna här emellan eller ni råkar få med någon liten sten eller någonting, så har ni mycket lättare att märka det. Så att standardduken, och ja, innan jag bara babblar på här, så alla dukarna kostar lika mycket. Det är 49 kronor för oavsett vilken duk ni väljer från oss. Men ja, standardduken är precis som den låter, det är en standardduk. Och fungerar precis på samma sätt också med att tvätta i tvättmaskin och allting sånt. Tänk bara på om ni har använt den här med typ refrakten framför allt eller någon annan keramisk spray. Se till att tvätta dem ordentligt sen, för att annars så kommer de inte vara speciellt bra nästa gång ni använder dem. Så att lägg dem gärna i blöt med typ lite extrakt eller någonting, så
kommer de funka skitbra sen. Så att som sagt, standardduken, den är precis som den låter. Sen såklart, går ni in på hemsidan, då ser ni allt under till. Det står vad jag tycker man ska använda dem till och sådär. Sen har vi ju den som jag kallar för en glasduk, microfiber cloth glass. Så att en glasduk, stora skillnaden med den här, det är ju att den är en sån här våffelduk. Det här var ju lite back in the days. Då var ju det här fantastiska för typ som torkdukar och sånt. Den funkar ju ganska bra som en torkduk också, men som ni ser, det är ju inte den är precis som de andra. Det är 40 x 40 i storlek. Men den här är ju egentligen enda huvudsyftet är ju för glas. Alltså självklart man kan ha den här och torka typ lite dörrgångar, där droppat lite och sådär. Samma sak där, Tearshine-loggan i duken. Men i och med att den då är våfflad, det vill säga hur den är uppbyggd, så släpper den här inga strån överhuvudtaget, vilket gör det fantastiskt för glas. För att ni har väl alla provat med typ en vanlig mikrofiberduk, duscha lite i och sen så bara studsar över hela rutan, det tappar massa hår och allt möjligt sånt. Så att den här tycker jag är grym som i ren glasduk. Sen finns det massa olika varianter, alla har sina egna favoriter, men ja, det här var jag alltid använt och jag tycker att den funkar skitbra för det faktiskt. Och precis som oavsett produkt så är det bara dusch i duken, torka ut, vänd på duken och buffa av. Samma sak där, går bra att tvätta och liksom, ja, det är ju inga konstigheter. Fan, det är mikrofiberdukar, det är ju inte någon rymdfysik det här nu. Men schysst kvalle, ja, ser nice ut med Tearshine-loggan och fungerar perfekt för det den är gjord till. Det vill säga glas. En liten bara så här en passus, det är om ni ska typ använda Vision Plus som alltså har en coating i sig. Så den här funkar jättebra. Men i vissa fall beroende på lite sliten ruta och såna här grejer man har så kan det vara nice att eftertorka med allround-duken. Men det var bara en liten sidnot, så att det får ni labba med själv. Men som sagt, det här är min glasduk. Och sen har vi sista duken ut. Nu blev det lite fel här vid beställningarna, så vi fick inte loggan på just den här, men det ska vara logga på, eller logga, men det ska vara en instruktionsgrej på framsidan på alla dukarna. Det här är ju min, som jag kallar för fluffduken. Och då är det som så att den här har vi uppdaterat nu då. Vi har dock fortfarande lite beroende på när ni tittar på filmen. Men det här är i alla fall den som det ska vara nu i framtiden. Och då är det att varför jag kallar den fluff, ja, det är som ni ser, den har liksom lite längre strån. Och den är grym som just så här eftertorksduk. Ni lägger ut exempelvis refract med standardduken. Då kommer ni märka när det kommit några paneler att jävlar, fan vad mättad duken blir liksom. För att det är lite kortare strån som inte orkar suga upp på samma sätt. Så att då är ju den här grym att eftertorka med. Jag är väl ingen superfantast som jag har sagt tidigare med att applicera med en fluffduk. Det går, men jag tycker att det blir för tjockt här emellan. Jag tycker att man tappar feelingen. Skulle man få in någonting här i duken så är det lite svårare att upptäcka det. Det som är nice med den uppdaterade också är ju att det är 2 sidor. Så att på den andra sidan så är den faktiskt knuten. Så att den här blir som en liten minikombination av en standard plus och en allround-duk så att man kan använda den till lite allt möjligt. Sen är det ju återigen mikrofiber som man väljer helt fritt hur man vill göra. Det är Tearshine-logga i duken också. Men jag promotar och jag tycker verkligen att ni ska använda den här som en när ni lägger refract eller Apex Plus så har ni den här som lite buff-varianten sen. Svinnice om ni lägger vax och sånt också, så är den ju fantastisk att torka av med. Lägger man typ rena keramiska skydd, då vill man inte ha såna här med långa strån, för då har en tendens att stanna kvar där nere, och då är det mycket bättre att köra typ allround-duken som inte då släpper på samma sätt. Så att ja, det är inte så mycket knixigare än så, utan bara en liten enklare, lätt förklaring, för att det står även på hemsidan vad jag tycker man ska använda till vad och så. Men jag tänkte vi skulle visa alla 4 dukarna med de grejerna som jag har tänkt att vi ska använda det till. Så att ja, det är väl inte så mycket mer jag behöver berätta i filmen så, utan vi har ju egentligen 4 dukar primärt. Så att det här är fluffen som var sist ut. Sen har vi standardduken, vi har glasduken och vi har allround-duken. Och ja, alla är schysst kvalitet, det går att tvätta dem, går att återanvända dem flera gånger. Tänk bara på när ni tvättar såna här lite långhåriga. Försök separera det mot dukar med kortare strån, för de här kommer alltid släppa lite. Så att då kommer det kunna i maskinen sen nästa gång ni använder så blir det, vad fan, är det massa strån som då har släppt lite från de här. Sen är det ju efter typ första gången man tvättar dem, då har ju det som typ ska släppa har släppt lite. Så att förstå mig rätt nu, det är inte så att den här bara släpper massa grejer, men det finns alltid en risk när det är lite långhåriga grejer. Så att ja, hoppas ni tyckte videon var kul. Glöm inte prenumerera.
tumme upp och såna här grejer och kommentera gärna lite nedanför hur ni själva brukar göra. Och ja, som i vanlig ordning, tills nästa gång så blir det tjing tjong!